Ja, du kallade på mig. Det har blivit en ny kung. En ny knarkkung. Han befinner sig i Grekland för tillfället. Och jag vill att du stoppar han där. Innan han förflyttar sig. Ditt flyg går om en timme. Jag är på det, chefen. När jag fick frågan om att stoppa knarkkungen, då var det liksom helt underbart. Jag är ju bara här över sommaren eftersom de andra är lediga. Jag blev liksom helt paff när jag fick det härliga nyheten. Jag var liksom, wow, vad kul. Ja, till Grekland ska jag ju. Jag har ju aldrig varit där tidigare, så kommer ju bli så himla spännande. Kilo kokain. 1 miljon kronor. Vänta, jag måste ringa tillbaka. Vänta. Nej, men det var ju helt galet. Det var ju bara en dröm. Men vad trodde jag? 14-åring som är en polis och håller på att stoppa knarkungar. Det är ju konstigt. Men det var ju bara att somna om igen. Följ mig på Instagram och Facebook. Och prenumerera på min YouTube-kanal så missar ni ingenting.